Nu har man ju då igen varit inne nästan en vecka och inte fått någonting gjort därut. Jag har varit i en sån köldperiod nu igen och så har jag blivit bara till elda. Och den här vintern har ju nog varit tung på en vis för att det tycks ju som aldrig lätta att man skulle som få några normala arbetsdagar. Att det blir ju bara som det oproduktivt på alla de viset. Det som inte fastfrusit nu så är ju under snö. Så man får ju som, man ska ju ha väldigt bra humör om man ska få någonting gjort. Och så ska det ju nog vara ganska passligt jobb och annars så blir det inte någonting utav det. Jag har ju varit inomhus nu och lite pyssla med sådana där innesaker, men att inte är det ju förstås tillfredsställande ju de sakerna heller då är det vanliga som man håller på med inte. Så och då är det ju förstås då att man har ju som fundera och planera och olika saker hit och dit och nästan då inte riktigt som visst vad man ska göra. Och en sak har ju varit förstås också när man har priserna på el som gör det att man inte kan som använda elvärme utan fast man har elvärme så kan man inte använda elvärme utan man måste vara närvarande och elda. Och då är det ju förstås då när det nu var då som det urartade chockpriser då närmare eller över 2 euro, 2,50 vad det nu var, så det går ju som inte, man är ju nästan tvungen till att göra någonting som inte kostar så mycket. Och likadant är det ju med bränsle och förstås att motorbrännoljan nu har ju varit nära 2 euro. Och det här han litern och det gör ju nog sitt det också att om el och bränsle och allt som det är så dyrt så får man ju nog fundera om lite vad man ska göra och jag ska ju som kom ganska bra inkomster på det jobbet du gör om de där omkostnaderna är så där dyra för annars så blir det ju som det blir som helt enkelt i obalans. Bränsle och sådana där saker, olika omkostnader, försäkringar och trafikförsäkring. Bland annat på den här ÖSAs användning så börjar ju som nu helt enkelt. Nu började väl kanske för 2 år sedan. Så var ju nog då så jag började som säga till här att det gick som inte börja använda den i något huggas något mera för eget behov inte för att den har ju en bränsleförbrukning den på mellan 10 och 15 liter i timmen och då ska ju vara ganska produktiv huggning för den att komma tillbaka och jag minns trafikförsäkringen var väl sist då för jag sa upp den så var den väl närmare 300 euro i året som jag hade. Så som det saker så blev det ju så att jag började ju dra ut av skogslikviden så mycket så att så just därför så anser jag att den här ÖSA han är en för stor och för invecklad maskin och för gammal maskin till att få något produktivt med den är så pass invecklad att den inte är någon driftsäker och mera och felen och avbrotten på en dag så blir hur många som helst. Som ligger där så går det ju bra, som ligger där så blir det bara till skruva. Och det gör ju nog då förstås att man börjar ju som i slutändan sida att du ska ju som betala för att arbeta i skogen. Och då börjar det liksom bli lite åt fel håll att motivationen riktigt inte hänger med.
USA nu då börjar bli 30, 35 år kan bli. Så kan man ju förstå här att de åren med den hög utvecklade teknik som finns, så är det ju faktiskt oerhört stor möjlighet att krångla. Och då själv när man också då blir, när man är ännu äldre själv, att också man börjar som märka här att man inte riktigt hänga med på allting. Jag har fallit 2 gånger från hytten eller från trappstegen i isen. Och det här har nog slagit mig ganska mycket nog, så att jag minns bara pojkarna brukar säga här att du skulle nog måste kanske sluta. Och jag har nog insett det själv nog också nog att risken är nog ganska stor att skada sig. Och det var ju alltid när man då for hem på kvällen då, så var ju som de båda episoderna som var att man föll från hytten då, och där det var isen under. Och. Så det börjar ju vara som så här att jag har haft den här ösa i 15 år. Och det här, och här har varit en intressant tid, och här har varit en intressant maskin, och jag har haft mycket nytta av den, och jag har fått prova mycket på den i mitt liv som jag aldrig ångrar att jag fick prova. För att ha en egen huggare, med tanke ungefär som att det skulle vara roligt att ha en egen huggare, så det blev sant när man gjorde det val en gång i tiden. Men nu börjar det bli slut. Och då är det ju lite så att då har jag funderat också att man kan inte sälja den här maskinen åt någon. För att det priset man får för den, så det här, så kan ingen betala för det. Och det priset som nu då kan, vad det nu blir då, så det priset, så är ju som mycket under delarna som innehåller, som den här maskinen innehåller. Så de är mycket mer värt än att man säljer hela klimpen. Och så är det ju förstås då att då får man skatter och då får man allting. Och nu har jag avvecklat mina skogar åt pojkarna, så jag har inga skogar kvar själv. Så jag skulle vilja slippa det här bokföringen om den här skogen, och på det viset då så. Så jag har lite funderat här att jag skulle demontera den i delar och ta tillvara vad jag behöver. Och det är många saker som jag har redan som tänkt ut. Till exempel motorn, så skulle bli en kom i den här Allis Chalmers hjullastaren min. Den hjullastaren skulle stiga med 5 000 euro i värde. Om man skulle få en sån bra motor till exempel. Och så den här hemmäcken skulle behöva några nya cylindrar till kran. Och mycket annat, pumpar och sådana saker som kan vara. Så att jag har beslutat här att jag ska planera åtminstone att plocka den, demontera ner den i delar och använda utav det här som jag har själv. Och se om det blir verklighet eller inte. Men att jag tycker att jag har kommit till ändan med den här användningen i alla fall. Här har jag en sån där lista som jag har gjort upp. Vilka delar som det finns och vilket värde de har, som jag har uppskattat då. Och då har jag det här bara nu i datorn, så jag har inte på något papper,
Vi har ju både hjulparen då, framhjul och bakhjul och det här och det här är som ungefär som styckepriset då. Framhjulen 500 euro stycke och bakhjulen 400 euro stycken, så det blir som 1600. Och så har vi motorn här. Jag tror det var en TD70 eller var en TD71. Jag minns inte riktigt hur det var inte. Och den hade jag räknat som värde till ungefär 2000 då. Och så har vi hydraulpumpar, två stycken. Och så har vi förstås då ventilbordarna, avancerade ventilbord då med som det elektriskt manövrerade det här servostyrda ventilbord, så att det är som ganska avancerat. Och så har vi då förstås hydraultubar, sex stycken finns det då i kran. Och så har vi då här kran, själva kran är ju en FMG 184, en sån där stor klumpig kran som egentligen inte går till använt i någonting egentligen, tror jag. Men att det, jag har nu räknat den till 1000 euro ungefär i värde. Och där så är det ju förstås då han det torne som är som, och förstås, nu finns det väl några användningsändamål. Och så har vi rotatorn till exempel, en stor rotator som är ganska dyr. Den här räknar ungefär till 600 euro. Så har vi framaxel och bakaxel och boggi bak i, bak till så. De går ju förstås till att bygga någonting av. Hydraulpump, hydrostat finns det i en stycken. Och så finns det hydrostat växellåda. Så är det som en datastyrd växellåda. Så är det som otroligt avancerade grejer som har stor möjlighet att krångla. Och då har vi förstås kylaren då, som man kan tänka sig, hydraultank, bränsletank, arbetsljusen 16 stycken, oljekylare som har varit på taket, så är två stycken. Och så har vi förstås det här Timberjack 745 aggregatet som är ju också ett oerhört stort ett, så att det väger ju nästan, jag tror det är 1000 kilo. Så jag räknar som 2000 euro i värde där, men att man kan ju som, jag vet inte då heller, det är svårt att ha någon användning, men att man bygger om det till någonting, kanske sätter det på en kärra och gör det som en sån där som man lyfter stockarna i, till exempel kan man väl ha. Men så har vi ju som hydraulkopplingarna, åtminstone så finns det ju nu 500 hydraulkopplingar och 5 euro styck, så blir det ju 2500 euro kanske. Och hydraulslangar så finns det nog garanterat, så finns det nog 300 stycken, 5 euro styck så blir det ju någonting. Datorn, en TJ 3000, så är ju förstås kanske 200 euro, då finns det väl någonting som går till att använda. Media och drivaxlar till exempel då, så är det ju förstås någon möjlighet att använda till någonting. Elbrytare finns ju ganska mycket, spaksystem, pistol och det här. Och så har vi larvband. De är ju ganska dyra. Jag räknar 200 euro per styck, så det ska bli 4. För larvbanden, och kedjorna är ganska bra i skick, så de får man väl nu. Men i alla fall just som att, ja, webbaston där förstås, men att den här summan då, så blir ju som ungefär vad jag räknar hit nu då, så det är grovt 21 600. Och om jag skulle sälja den här så kan jag ju begära kanske 12 000.
Och till det priset då så mister jag ju alla möjligheter då till använda till någonting annat. Så.